Hej allihopa och välkomna tillbaka till Zelda Spirit Tracks. Det är jag som är Danne och idag ska vi nog göra klart det här templet tror jag. Andra templet, och alltså The Blizzard Temple som är ganska fräckt. Jag gillar det istället. Okej, okay, då ska vi göra så här mina vänner. Kolla nu. Boomerang. Yeah! Burn baby burn. Nähä. Är det fel? Ah, det är visst mönster. Okej, okay, jag förstår. Och det är frågan om det mönster finns här någonstans. Mm. Okej. Okay. Ah, jag ser marken nu. Jag är med. 1, 2, 3, 4. Ha! Easy street. Cool, nu vet vi också om att vi kan använda typ eld för igen där. Vi kan förmodligen också använda då typ is. Om det visar fire ice, eller vad det nu heter, ingen aning. Hur var man, vad ska man spela för de här? Vad var det för någon? Visst var det... Song of Awakening. Åh, vilken nap. Åh, det blir lite treasures. För 20 rupees ska jag säga. Nej tack. 20 rupees. What? Oh, oops. Kan man bygga en hel väg med det där? Är det kvar för evigt då? Det är ganska nice. Nej, det är inte kvar för evigt. Det vet vi nu. Hey, small key. Nice. All right, då ser vi så här. Whee! Åh, vad nice. Åh, nej. Vad gör den där då? Nähä. Ah, jag ska slå på den kanske. Nej, nej, nej. Nähä. Nähä. Whoops. Ja, den är ju frusen ser jag ju nu. Åh, oh, vad dumt. Jag måste få hit eld först. Okej, okay, jag förstår. Whee! Tackar. Okej. Okay. Så vi måste få hit eld på något sätt. Innan man blåser på den för att öppna dörrarna. Jag är med. Jag tänkte först på ett stort kristall som säger att det är en sån där propellergrej. Propellergrej. En propeller. Åh oh, nej. Wow! Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag är redis. Vänta. Vänta. Items. Drink potion. Ja tack. Jag vill inte dö nu. Brr. Tackar. Och så gör vi så också. Octorox, jag visste att det var ni som har gömt i det här. För ni suger. Yay. Ah, nu kan elden gå därifrån. Jag förstår. Så där. Woo. Yeah boy. Och nu vill vi göra en sån. Nej. Gick inte där. Om vi ställer oss lite grann hitåt då. Så. Så! Yay! Jag behöver inte stanna där mitt på isen. Det jag känner mig så osäker ändå. Och. Nej, byt. Byt. Det borde vara snabbare att byta här på något sätt. Det här var trevligt. Rapp, så ja. Nope. Yay! Awesome. Så ja, det går ju smidigt det här. Åh oh, nej, hej kompis. Åh oh, nej.
Åh nej. Åh nej. Åh nej. Au. Au, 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 au. Nervös, nervös. Oj, vad jag är nervös. Åh, stamp card. Precis vad jag vill ha. Åh nej, nej! Åh nej! Åh nej, okej, okay, det är lugnt. Okej. Okay. Åh! Panikritar när jag bara, det blir bra. Nej, nej, nej. Okej. Okay. Nej. Åh! Skjut inte på mig, snälla. Stamp stand! Vill du ha en stamp stand? Stamp. Ja, tack. Åh, vad fint. Att de har tänkt på turisterna här, tycker jag var snällt. Åh. Åh. Okej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, jag är redis. Hoppa. Hoppa. Okej. Åh, nej. Åh, nej. Au. Okej. Åh, nej. Åh. Åh, nej, åh, nej, åh, nej, åh, nej, åh, nej. Åh, jo, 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 jo. Ramla inte ner, ramla inte ner. Klara. Men du ska ju hoppa där! Åh, Link! Varför? Varför litar du inte på mig för? Jag tycker jag är en bra kompis. Okej, ta den och så. Det blir bra. Okej. Och så. Tututututu. Tututututu. Det finns någon som kanske säger till mig, Danna, varför dödar du inte alla gubbar för då? Det blir lättare. Ja, tänker jag. Blir det det? Och så tänker jag, det kanske de har rätt i. Men, vart är äventyrslusten? Så ja, så ja. Huh! Gick det där också? Jaha, ja. Ska vi se här. Vart ska vi putta dig? Åh. Seriöst, vart vill vi putta honom? Man ser ju ingenting. Ah, vi ska putta ut honom så. På isen. Jag förstår. Alltså, vi vill få ut den där nere. Jag förstår. Jag är med nu. Hopp, vi tar den där först. Yeah! Awesome. Awesome possum. Okej, okay, så jag vill få ner den på isen här nere. Så då vill jag att den här spelas upp först. Jag är med. Fixa ljudet här. Okej, okay, hopp! Åh, nej! All right. Och puttar vi så. Och så puttar vi så. För nu när vi puttar över den här. Det är det vi vill göra. Whoop, whoop, whoop. Så! Perfekt! Easy leven! Okej. Okay. Åh, nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh. Nervöst. Oj, vad det var nervöst. Okej. Okay. Där är också en väg till någonting. Vart går den vägen? Det går bara ett tomt rum. Jag tror jag fixar den här vägen först. För nu verkar det som jag har hållit på med den här lite grann, så vill jag som gör det bra. Mhm. Så. Nej. Så. Tackar. Putta. Ah, så tar man igen den här. Okej, okay, jag förstår. Wee. Ah, fräckt. Oh. Okej, okay, men vi vill då... När den puttas upp sen ska jag ner dit, okej, jag förstår, jag förstår. Jag tror att jag är med. Men det blir svårt. Mm, det blir svårt. Okej, okay, gör så. Och så, och så. Det borde räcka. Yes! Okej, okay, det blir bra. Nervös, men det blir bra. Vi puttar. Puttar. Puttar.
All right. Det här blev ju easy breezy lemon cheesy. Yeah, all right. Nu ska vi bara gå över här borta och se. För det lär ju vara kartan vad vi faktiskt ska göra. Eller själva noterna där var här borta, tänker jag. Och det lär ju vara en, för det är ett tomt rum och vi har missat någonting så. Men sluta! Håll upp! Nej! Vänta! Ah! Ah, jag är rädd! Vänta! Åh nej! Nu du! Vänta! Åh! Gudaskymning! Okej, ja, just det. Okej, så vi ska fortfarande göra... Nu ska vi smälta snön. För att hitta mönstret förmodligen. Ah, kolla! Okej, så nu är frågan vilken... Okej, så det är... Hur vid är man den liksom? Ska det vara... Det är höger, mitten, mitten, vänster, mitten. Jag gör så här. Höger, mitten, mitten, vänster, mitten. Dåligaste ritet någonsin. Erase! Ah, gör så här. Okej, det ska vara så. Och då, ja precis. Och då är frågan, det är inte den till efteråt eller? Nope. Okej. Okay. Så lätt var det. För då måste vi bara göra så det är brett. Bara. Det är bara att göra så det är brett nu. Så. Yeah boy. All right. Fixar. Oh. Easy breezy. All right. Men det är frågan om man är... Vi prövar som om man vänder den så här då. Nej just det. Ursäkta. Man måste ju faktiskt göra så här. Boink, boink. Bonk, bonk, bonk. Det var fel. All right. Bonk, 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 bonk. Ah. Så ja. Här då går bra. Yeah. Vi klarar det. Trots alla odds. Bam, bam, bam. Du. Nej, sa jag. Jag tycker inte om den där. Åh, 20 rupees! Yay! Åh, nej. Jag har ingen HP kvar. Det skrämmer mig lite grann. Åh, nej. Okej. Okay. Någonting ska man... Då är frågan om man ska göra... Pröva så. Det lär stå någonstans vad man ska göra kanske. Det var alldeles för mycket för att jag ska kunna chansa. Åh nej. Ha! Döda! Ja, hjärtan! Det var skönt! Åh nej. Åh. Ah, här står det till och med. Okej. Okay. Map. Vi kan ju ha... Om vi säger... Is fire. Det var svårt att skriva på den här, men det blir bra. Danne kan verkligen skriva. Da. Okej, någonting. Kan jag få den här hit till mig? Nope. Okej, det är vad man ska få en bro här borta. Jag förstår. Bam, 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 bam. Okej. Så här. Då ska det alltså gå så här. Bonk, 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 bonk. Så! Ha! Lettis! En liten lettis var det där.
Oh, här är det under. Okej, okay, vänta. Oh nej. Inget sånt där. Bort med. Okej, det var inget med den att göra. Okej, dumt val. Slå, det där. Du är inte så starka de här i alla fall. Det lär komma uppgradering, eller? Eller inte? Okej, skumt. Det var en lätt miniboss. Väldigt lätt miniboss. All right. Jag trodde de skulle äga mig, men så blev det inte. Ge mig den där. Yay, en liten nötis. Och jag som älskar Woodheart. Yay. Åh, vänta, jag ska inte blåsa över den där. Gör så här. Haha. Höll på att ramla av, men det gick bra. All right. Det här gick ändå ganska smidigt. Yay! All right, ni är redo för boss nu då. Det blir spännande. För nu är det bumerangen. Det brukar vara som sådär med många armar som man ska skära av. Som de inte håller kvar i tak och såna grejer. Men det blir svårt på den här kanske. Men det blir spännande! Så det här. Gå in i det blåa ljuset för att komma till starten. Om jag inte vill då. Vad händer om jag gör så här? Okej. Screw it. Vi går in. Mot äventyr och vidare. Hello. Nej. Okej. Så man ska frysa någonting och elda och smälta någonting. Typ. Är det som häxorna? Frass, Master of Ice for Fire. All right. Hej Frass, är det bra? Det, han säger att det är bra. Bam, bam. Okej. Åh nej, glöm det. Eller? Jag har lång tid på mig. Det är det de vill visa. När han är eld, så ska man ha eld på han kanske. Är det bra för oss? Easy leven. Åh nej. Okej, jag ska ändra dem, jag förstår. Man ska se vem som har vem, och nu chansade jag bara på den där, men det blev ju tydligen bra. Vad säger du? Nej, förstör dem inte! Jag behöver dem där! Jag kanske ska göra en sån eldpunkt nu, kanske det blir. Okej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Just det. Rub. Kom igen. Vänta. Ska ha flera gånger. Jag förstår. Nu du. Vilken smart boss, jag gillar den. Faktiskt, för nu har han har förstått att jag förstår liksom att jag måste. Åh nej. Hjärtattack. Okej. Han är så pass smart att han förstår att jag använder hans svaghet mot honom. Åh nej. Nej, det blev fel. Au. Okej, det är lugnt mannen. Åh nej, au.
Åh, så ja. Åh, fokusstannen är framme. Och nej, inte ni igen. Hur blir det här nu då? Ah, jag förstår. Man ska dutta dem på varandra. Eller? Ah! Ha! Just det. Just det, grabben. Titta! Det är Redis. Titta. Och det är Redis. Red Freeze! Ah! Red Freeze. Åh, oh, nej, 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 nej. Så ja. Det kan gå det här. Okej, okay, en gång till. Okej, okay. Gör din grej, kompis. Ta den där och kasta den. Ta den och kasta den. Ah, nej! Ah! Okej. Okay. Nu är du. Så, titta! Ja! Haha! Yeah, det gick ju det här också faktiskt. Det var jättesvårt att vara tvungen att bara, hur ska det här gå? Det var som fokus på det här verkligen. Och Jesus, yeah! Awesome! Får jag ett hjärta också kanske? Eller ett hjärtis? En liten hjärtekram? Bu-di-di-du-du-du-di-di-di-di-du-du. Åh, oh, snapperoni! Åh! Oh. Nu händer grejer. Ska vi bara en till? Det blir en till vårt andra emblem nu. Det går ganska fort igen det här spelet, känns det som. Det är ju i och för sig kanske inte en av de här, det är inte de här största ställda för att de inte brer ut hur långt som helst kanske, men det finns mycket hemligheter man kan göra i alla fall, så det är mysigt. Yay! Åh! Oh. Awesome. Awesome possum. Ja, och nu måste vi fara tillbaka till templet nu kanske. Och måste vi passa på att gå förbi med kaninerna. Yay. Oh. Kom igen. Så in den där biten nu så vi får en bit till. Spirit Tower. Yeah! Ja, så nice det blir. Det blir coolt. Vi fixar det. Kan lita på mig. Lita på Danne. Hashtag. Så snabba tempen. Du gjorde det! Wow! Jag skulle kunna bli frusen eller bränd, men det gick ju bra ändå. Du riskerar verkligen ditt liv här och du är riktigt duktig. Och nu aktiveras glyfsen där. Oh! Dit ner. Tracks to the tower. Ah, det är en genväg till tornet. Ah, nice! Det är riktigt bra faktiskt. Ooh. Tackar. Åh, det var tackar, tackar, tackar. Yay, vi fick en till grej. Till hjärta, till Danne, yay. För då kan man, det är alltså genväg till varje land så man kan välja vart man ska fara i alla fall. Det är bra. Bra jobbat, Danne. Nu ska vi fara till Tower Spirit och Tefanien. Vad ser jag som har hänt? All right, vi får göra det. Men vi ska göra det i nästa avsnitt. Det kommer bli nice. Det går framåt. Det går mycket framåt och så. Men i och för sig hade det varit kul att gå förbi det här kaninstället och se om det var någonting. Men vi har bara fått in två stycken så vi lär aldrig få någonting egentligen överhuvudtaget. Men det bygger sig i alla fall. Tack så mycket för att ni tittat. Nästa gång, det är jag som är Danne och hej då!